Hur ska man varsamt renovera äldre trähus? Och varför ska man göra det varsamt? Det är vad den ursprungligen norska serien Älskvärda hus handlar om. Det första av de fyra programmen gäller främst fönstren. Från TV-tornet på Tyholt i Trondheim ser vi ner på ett litet stycke av Norge med trädgårdar och småhus. Det här är hus av nyare dato. På andra ställen kan bebyggelsen vara upp till flera hundra år gammal. Våra omgivningar präglas av hus, deras storlek, arkitektur och ålder. Och inte minst hur vi gör med dem. Varje enskild husägare har sin del i att göra en gata trevlig. På samma sätt som bonden ger sitt bidrag till kulturlandskapet. I de större städerna ser vi kvarteren med hyreshus. I de mindre ligger klungor av trähus anpassade till en kuperad terräng och med trevliga gator kantade av småhus. Tusentals hus moderniseras och byggs om för att bli tätare, varmare och bekvämare att bo i. Oavsett husets ålder, återkommande underhåll måste till, ibland också förnyelse. Men det kostar att efterisolera, att sätta på panel, byta fönster och lägga om tak. Och frågan är, slänger vi onödigt mycket av användbara resurser? Hus töms och sopcontainerna fylls. Dessvärre allt för ofta med material av god kvalitet som därför aldrig borde ha kastats. Lägg märke till det lilla fönstret i förgrunden. Det ska du få se igen senare i det här programmet, där just fönster är huvudtemat. Några har som hobby att skapa trevliga bostäder av hus som en del kallar ruckel. Trygve Edvardsen är lycklig ägare till ett litet hus som han håller på att restaurera. Vad är det som har fått dig till att gå lös på detta huset? Har lite intresse för snickring samtidigt som intresse för gamla hus och så. Vad har du gjort med huset? Jag har bytt panelen och vinduer och isolerat detta efterisoleringen. Ja, nya vinduer. Ja. Varför har du akkurat detta panelen? Jag har prövat att sätta huset tillbaka i den tiden för huset är ganska gammalt då. Så prövade också sätta det tillbaka till en runt 1800 omtrent. Så det inte slik ut där du. Nej, det gjorde inte, satt i nyare panel och mer sån mer moderna vinduer och sånt kan man säga. Har vunnit krigen och tycker jag blev gjort om sist. Den äldste delen är från 1780 eller runt där som jag har fått höra. Och så är det nyare delar också? Ja, det är byggt om tre gånger då. Här var vi står nu så ser vi inte taket så gott, men vad har du lagt på taket? Jag har lagt på gammal taksten da, som jag fick tak i från en låve som skulle ta sig av taksten. Da. När allt annat är så nytt och fint, varför har du valt gammal taksten? Jo, för det, jag syns det är penare. Hörer till det gamla da, kan man säga. Pröva att bevara den, det som man kan bevara. Edvardsens hus blev vackrare då de ursprungliga fönstren kom på plats igen. Till och med på de enklaste husen är fönstrets form, storlek och placering noga genomtänkt. Därför ska vi vara varsamma med att göra förändringar. Också när det gäller det som finns runt fönstren, listverk och andra snickeridetaljer som ger just ditt hus sin särprägel. Och fönstren avgör intrycket av huset. De är husets ögon, husets själ. Intrycket förändras drastiskt och sällan till det bättre om det kommer fönster som inte passar i fasaden.
När spröjsarna försvinner står fönsteröppningarna som tomma svarta hål i väggen. Idag är det inte svårt att få fönsterkopior gjorda efter mått. Det kan verka enkelt och billigt att köpa standardprodukter hos närmaste byggvarufirma. Men när fönstret inte passar i öppningen så blir det i alla fall dyrt att få det på plats. Huset är ditt eget, men det är också grannens utsikt. Därför ska man alltid höra sig för om byggnadslov om man förändrar utseendet på ett hus, till exempel genom att byta ut fönster. Men är det verkligen nödvändigt att alltid byta ut? Förvisso är fönstret en mycket utsatt del av byggnaden, och angrepp av röta är det vi fruktar mest. Men som regel är det bara en grundlig uppputsning som behövs. Något som du oftast kan göra själv. Ett tecken på röta är det när hörnbeslagen spränger sig ut ur trävirket. Men vi får inte låta oss luras av att målningen är sliten och flagnar av. Om du sticker med en kniv och då känner fast ved ett par millimeter under ytan, så är det ingen fara och färde. Vi ska se litt på hvordan du kan utbedre et vindu du ikke er helt fornøyd med. Og før vi gjør det, så skal vi kikke litt på hvordan et vindu egentlig virker. Om vi ser på denne tekningen, som består av et fønster med en ytterbåge og en innerbåge, et innanfønster, så kommer et sånt fønster at være utsatt for store påkjenninger. Det kan være minus 20 kjølgrader ute. Det kan vara plus 20 varmgrader inne, en kolossal temperaturskillnad. Det som sker är att vi innehar vi varm och fuktig luft som vi själva producerar. Och om detta fönster som vi ser innerst här, om bågen inte sluter tätt nog till karmen, så kommer alltså fuktighet ut i mellanrummet mellan glasen. Och så kondenseras fukten ute på den kalla yttersta rutan. Och om vintern så kommer det då att rinna vatten ner. Och så får vi den berömda iskakan här nere i bågen. Det är vi självklart inte så glada för, och det ger också stora rötskador på fönsterbågen. Det är då väldigt viktigt att vi ser till att ha det fullständigt tätt på just den här punkten. Och det kan vi göra genom att sätta på en tätningslist, gärna av neopren. Kanske göra ett litet spår för att få en god tillslutning där. Å andra sidan är det lika viktigt att den yttersta bågen inte är tät. Här ska det nämligen komma ventilation in i det här mellanrummet som gör att luften cirkulerar och torkar ut. Om den yttersta bågen är för tät så kan vi bota det genom att borra igenom en smal öppning så att luften kommer in och cirkulerar här inne och går ut igen. Det här är de allra vanligaste skadorna vi får, och det största problemet med gamla fönster. Det andra är att vi självklart ofta har rötskador i den nedersta karmen. Det kan komma sig mycket av att fönstret också har dålig anslutning till väggen. Vi kan få inträngning av vatten även in i väggen om inte det här är ordentligt gjort. Och det sista bekymret vi får, och som vi alla känner till, är att det drar från fönstret. Det beror inte på fönstret, det beror på hur det är monterat. Och då kommer det sig mycket ofta av att själva tätningen i det här området, den är ofullständig och dålig, så det drar in. Om vi då ser på underkarmen som jag har tecknat här, så kan vi reparera den. Vi kan se till att vi får en slits gjord i den som gör att vi kan lägga in ett plåtbeslag. Så gör vi idag. Men det gjorde man inte i äldre tid. Det bläcket ska då ligga över en bräda som vi kan se till att det blir plats för genom att göra ett spår i underkarmen. Det var en sak att vi måste se till tätningen. Det som annars kan saknas på fönster, det är att det inte är i ordning här, där det har varit utsatt för stora påkänningar.
och där det har varit dåligt underhållet under årens lopp, så att vi har fått rötskador på hela det här partiet. Det kan vi också göra någonting åt genom att skicka det här fönstret till snickaren, som till exempel kan byta ut bottenkarmen och kan reparera bågen där den är skadad. Detta är en över 200 år gammal byggning som nu ska restaureras. Här träffar vi Magne Romunstad, en av flera hantverkare som har specialiserat sig på att sätta i stand gamla vinduer. Ja, det första jag gör är att sörja för att jag klarar att öppna vinduet. Men då ska vi inte bruka hammer. Vi måste pressa det ut så vi inte riskerar att slå i stycker, rutor och så vidare. Därnäst går jag ut på yttersidan av vinduet och kikar på tillpassningen av ramma till karmen sånn som det är nu. Och kontrollerar att det är de klaringar som ska vara där. Hvis de klaringene ikke er til stede, så går jeg da på innersiden og setter på merking sånn at jeg kan få satt den ramma i riktig stand og riktig størrelse til jeg kommer tilbake til stedet med ramma. For å løfte ut ramma da, ut av beslaget, som ofte kan være både rustet og det er mye maling og så videre, så må man være litt forsiktig der også, selvfølgelig. Derfor så bruker jeg da en vanlig dekkspak med noen klosser og setter jeg i bakkant av ramma og presser bare på for å lette og få ut ramma ut av karmen. Så skal jo da karmen gjøres klar for malingsskraping og behandling. Det første vi gjør da, det er å kontrollere fuktigheten i treverket. Vi har en fuktighetsmåler och den är då graderad från 0 till ca 30%. Den sätter ju då in i treverket och den vill ha ge ett utslag. Och vi fjärnar malingen men kan inte börja behandla det här treverket för det i alla fall går under 15% fuktighet i treverket. När vi då sätter igång för att fjärna beslaget så brukar vi varmluft och skruvträcker då visst det är skruvar det fäster med. Här är det då viktigt när man brukar varmluft att man inte vänder varmluftstrålen emot glasrutan för då går det tämligen kort tid för den ruta är sprucken. Visst skruven skulle vara motsträvande att få ut så är det bara att låta värmen stå på. Väldigt viktigt att man får skickligt tag med skruvträckern med det samma. När malingen blir lös så att man då får skicklig press ner i sporet i skruven. Magne Romunstad är nöje med att bruka om igen gamla handsmiddebeslag som i en speciell och enkel process blir renset för rust och bränt i olja för att hindra nya rustangrepp. Vackra detaljer som är värt att ta vare på. När vi ska ta ut klasset här så brukar vi en speciell lampa som jobbar på infraröd strålning. Den gör då kittet helt mjukt så det är bara att skrapa ut. Innan vi gör det måste vi rengöra glaset. Det gör vi med en uttynnad salmiakväske med skitten glas. Så vill glaset bli uppvärmat av skitten och resultatet är att vi får spräckdannelser i glaset. Vi sätter lampan på mot kittfalsen och låter den stå ett litet ögonblick för att mjuka upp kittet. Här måste vi bara pröva oss fram för skillnad på kitt. Det ser ganska bra ut.
Nå tar vi stiften her etter hvert, sånn at vi har muligheter til å bare nappe ut plasset når vi har gått rundt. Mens vi gjør det her, så varmer kittlampa opp neste fase i kittføringen. Som man ser, så er det ikke noe problem å ta kitt og på den måten her. Her har vi et vindu da, som vi har vist de forskjellige fasene vi arbeider på. Her er treverket rengjort, pusset og innsatt med en linolje terpentin impregnering. 70% linolje og 30% ren terpentin. Her hadde vi da et tilfelle som vi syntes var litt for dårlig å beholde i et restaurert vindu. Vi har da ganske enkelt skjøtet inn et nytt stykke. Her har vi da vinduet sett fra andre siden, det gamle beslaget. Samme beslaget rengjort og linoljebehandlet og satt på. Når vi nå skal legge inn glasset igjen, så legges glasset i kitt. Men før det gjøres, så må kittfalsen behandles med skjellakk. Det gjør vi for å unngå uttørking av kittet. Når vi da har lagt selve kittfalsen, så blir også den behandlet med en lakktype som da har en veldig seig struktur, sånn at den har muligheter til å strekke seg ettersom det er forskjellig utvidelse i tre og glass. Så når vi da maler, så lar vi malingen gå et stykke inn på glasset. Det er av samme årsak for at vi skal hindre uttørking av kittet, for vi hermetiserer inn kittfalsen. Dette vinduet har jeg funnet i en søppelkonteiner i Drammen. Hva synes du om dette? Etter beslagen og dømme så ser det ut som det kan være en sånn 130 år gammelt. Ja, selve vinduet og treverket for eksempel her er jo helt førsteklasses. Du får jo ikke sånne materialer i dag for å lage vinduer. Når det gjelder beslaget så er jo den helt fint. Det er jo bare litt rust og maling, så det er jo ikke noe problem. Nå kunne jeg ha lyst å gi deg en bestilling. Kan du tenke deg å sette dette vinduet i stand? Ja. Etter de metoder du nå har vist oss, jeg vil gjerne ha det samme gode gamle glasset. Samme beslagene, ferdig malt og helt fiks i orden. Ja, det skulle ikke være noe problem med det her. Det er jo et førsteklasses vindu. Ja, da har du bestillingen nå. Takk. Ja, nå tror dere kanskje vi har jukset her, men dette er akkurat det samme vinduet som vi leverte til vindusnekkeren, som har renset det og satt det i stand. Her ser vi at de gamle beslagene, som så ut som de var helt gjennomrustet, de er i fin form og er renset for det ytre rustbelegget. Alt er skrapt ned, vinduet er kittet om igjen, vi har fått den samme gamle ruten. Og vinduet er så godt som nytt, minst så bra som et nytt. Og vi kan tenke på hvor mange vinduer av dette slag som ble kastet, som kunne vært satt i stand på samme måte. Fönstrens historia hänger samman med möjligheterna att tillverka allt större glasrutor. De allra första fönstren som kom i norska väggar hade små blyinfattade rutor. Det här praktfulla lilla före detta stugfönstret står nu, eller rättare sagt ligger, i en lagårdsvägg. Gammalt fönsterglas gjordes för hand. Här är det mittdelen av en skiva som har använts, egentligen den sämsta delen. Efterhand blev glaset framställt maskinellt. Nya produktionsmetoder medgav allt större glasskivor och priset föll. Glas blev var mans egendom. Och folk ville gärna få ljus. Det smårutiga 1700-talsfönstret avlöstes av det så kallade empirfönstret som kom på 1800-talet.
ett mycket vanligt fönster än idag. Denna fönstertyp höll stånd tills schweizerstilen gjorde sitt intåg omkring 1860 med fönsterposter i kors som sitt varumärke. Sådana fönster finns överallt, både i mindre trähus och i större hyreshus. En ytterligare förenkling är T-fönstret som är 30 år yngre. I hus från omkring 1905 och framöver finner vi Jugendfönstret med de karaktäristiska smårutorna i den översta delen. På 30-talet kunde man producera så stora glasskivor som man kunde önska för den tidens populära hörnfönster och panoramafönster. Det är en utbrett missförståelse att äldre vinduer är dåliga simpelt bara för att de är gamla. Nu ska vi kika lite grann på hur goda vinduer är med olika glastykkelse och konstruktion. Vi är naturligtvis alla klara på att ett fönster som bara har ett glas i den yttersta bågen, det är för dåligt. Det blir för lite isolering mellan den kalla uteluften och den varma inneluften. Så det kan vi bortse från som en tillfredsställande lösning. Vi har då något som vi kallar för K-värden. Det är ett tal vi till exempel kan använda för att ange hur mycket värme som försvinner ut genom en glasruta. Ju högre det talet är, desto sämre är fönstret. Och vi ser att här är vi uppe i ett tal på 5,7. Medan om vi kommer till ett kopplat fönster där det är två glas och där det är luft mellan glasen så kommer vi ner på ett K-värde på 2,9. Och fortsätter vi och ser på ett fönster som har konstruktionen med utvändig båge där och ett innerfönster så är det precis lika bra. Om vi ser på en mer modern fönsterkonstruktion med ett isolerglas som består av två glas med en ganska smal spalt emellan så kommer vi upp på ett K-värde på 3,0. Det betyder faktiskt att de gamla fönsterkonstruktionerna värmemässigt kan konkurrera med ett modernt. Och en helt utmärkt lösning får vi komma helt ned på en K-värde på 2,0. Hvis vi i det invändiga varuvinduet lägger in ett isolerglas och där får vi i tillägg ett vindu som är väldigt bra lydisolerande hvis det är något man har behov för där hvor man bor. Så ska vi se lite på hur du kan göra detta gamla vindu du har som är i utgångspunktet en utadslående ramme med ett enkelt glas. Slik som vi ser det här. På det här fönstret kan du sätta ett innerfönster och få två glas med luft emellan som ger en god isolering. Och det fina är ju att du genom att göra så här kan använda helglas på innerbågen medan du har de små rutorna på ytterbågen. Så kan du också sätta på en invändig båge genom att sätta en list inne i fönstret och låta den invändiga bågen ligga an mot listen. Och hela tiden passar vi på att här ska vara god tätning mellan den invändiga bågen och anliggningen. Och så till slut ser vi att vi kan i många fall få ett kopplat fönster genom att montera den invändiga bågen direkt på den utvändiga. Hus blir som bilderböcker när vi läser detaljerna. Lillesands äldsta hus har den tidens små fönster. En specialitet är de så kallade engelska skjutfönstren som skjuts upp och ned. Annars har ju sidupphängda fönster varit naturliga och vanliga för sådana fönster fram till idag. Fönstren med mittpost och tvärpost i de rikt detaljerade schweizervillorna har ofta en festlig omramning med utskuret överstycke och konsoler som bär upp. Jugendfönstret kom alltså i början på 1900-talet. Det finns nästan inga gränser för påhitt med spröjsar. Också hyreshusen har dessa karaktäristiska fönster som betyder så mycket för fasadens uttryck.
De är något av en övergång till 30-talets funkishus, där man nästan förkastade att använda spröjsar. Fäst nu blicken på andra våningens fönsterrad på detta helt vanliga hus. Och se vad det betyder för fasaden när spröjsfönstret kommer på plats. Idag är det nästan fritt fram för alla typer av fönster. Men vi ska se upp med att det som vi bestämmer oss för att göra med fönstren på vårt eget hus, det blir av betydelse för hela gatubilden. Det är många gånger trist att se hur vi tar vara på husens utseende och särprägel, också när det gäller efterkrigstidens bostadskvarter. Några löser problemet genom att utanpå glaset sätta en ram med spröjsar. Med risk att stöta alla som gjort detta i bästa välmening, så måste man ändå säga att det aldrig kan bli annat än en nödlösning. Särskilt ser det märkligt ut när fönster som ger sig ut för att vara tvådelade vippar ut och in med mittpost och allt. Bättre fönster än de gamla är inte det här, men de är kanske lättare att putsa. Det man förlorar med falska spröjsar är något väsentligt. Smårutorna som blinkar därför att de inte exakt står i samma plan. Det gamla glaset ger varje ruta sitt eget liv. Gammalt fönsterglas har nu blivit en bristvara och är snart antikviteter. Glas som material är spännande och har inspirerat till att göra rena konstverk i trappuppgångar och entréer. Mycket av det här försvinner dessvärre i en modernisering. Det skulle vara synd om alla våra äldre hus efterhand skulle förlora sin särprägel. Och en viktig detalj är särprägeln hos fönstren. En detalj som absolut är värd att ta vara på. Den som vill renovera ett äldre hus kan behöva upplysningar och råd. Hos byggnadsnämnden i kommunen söker man ju byggnadslov som kan behövas om man förändrar husets utseende, och man kan förhoppningsvis få viss hjälp med hur man ska göra. Men den viktigaste tillgången för att få rådgivning är länsmuseerna och vissa andra museer. Där har man bland annat speciell kunskap och litteratur om traktens byggnadskultur och kan ge praktiska råd om material och hantverk. Det finns en hel del att läsa både om husens kulturhistoria och om material och tekniker. En litteraturförteckning som är gjord på Riksantikvarieämbetet kan kostnadsfritt rekvireras från Utbildningsradion, kundtjänst, 115 80 Stockholm, och telefon på kontorstid är då 08 784 42 40.